Nu ska vi fortsätta, så har jag 239, samma tal som jag hade innan. Men vi ska omvandla den till basen 5. Jag har gjort lite förberedelse här, som ni ser här kanske. Så har jag 5 upphöjt till 3, här är 125. Sen 5 upphöjt till 4, 625. Så jag kan inte använda 5 upphöjt till 4. Jag kan bara använda 5 upphöjt till 3. Så jag gör det. 5 upphöjt till 3. Addera med. Vi har det där. 5 upp... Nej. Upphöjt till 3, ja. Upphöjt till 3. Så jag gör. Upphöjt till 2 igen. Upphöjt till 1. Upphöjt till 0. Okej, så. Vi går tillbaka där. 125. 239 dividerat med 125. Så får jag 1 bara. Så jag skriver 1 där. Och sen har vi 239 subtraherar med 125. Så har jag 4 där. 114. Så om jag tar 100 där, 5 upphöjt till 2. Nej, 25 där. Om jag multiplicerar det med 4 så får jag, det närmaste jag får är 100. Så subtraherar jag då, här är jag 14. Här är 5 där, det närmaste jag kan är 2. Så är det 10 där och 4 som är kvar. Så att min 5 nu är, det här är också 239. Om ni multiplicerar allt det här och adderar så får ni också 239. Så är det 1, 4, 2, 4, 5. Basen 5. Ruta 239, basen 10. Och nu ska vi titta på 4. Så har vi miniräknare där. 4 upphöjt till 4. Jag ska prova. 256, det går inte fortfarande. Så den som går är 4 upphöjt till 3 fortfarande. Och sen 4 upphöjt till 2. Och sen 4 upphöjt till 3. Nej, 4 upphöjt till 1. Tvärtom. 4 upphöjt till 0. Nu ska vi titta på vad kan vi här? 4 upphöjt till 3 är 4 upphöjt till 3 är 64, hoppas jag. Och 64 så har vi 239 så dividerat med 64 så får vi 3. Så kan vi skriva 3 där. Så. Som ni har sett här, jag har 5, basen, och det högsta jag kan få är 4. 4. Här är det 3 som högsta jag kan få. Jag kan bara använda 0, 1, 2, 3 när jag har basen 4. Nu, vad får vi nu? 64 gånger 64 multiplicerar med 3 så får vi 192. Så 239 subtraherar med 192. Vad får jag då? 7. Här är 4. 47. 47 där. Och närmast 16. Och det ska vi ha 2. Varför det? 32. Det nästa är 48. Så minus 32 där. Har vi 5. 15. Närmast där är 3. Det är 12. Så 15 minus 12. Så har vi 3. Så har vi 3 där. 3, 2, 3, 3. Så 3, 2, 3, 3, 4. Vi tittar på 239 med basen 10. Och nu är det 3. Vi ska göra. Vi ska ta fram miniräknare. Clear that. Så har vi 3 upphöjt till 4 provar jag igen. 81. Det går bra. 3 upphöjt till 5. 243, det går inte. Så det är 4 som är högst. Så har jag 3 upphöjt till
4 är därmed 3 upphöjt till 3 är därmed. Det är 3 upphöjt till 2 är därmed. Nej, 3 upphöjt till 1. Det multiplikar hon där. Är därmed. Det låter för mycket nu ute. Det är 3 upphöjt till 0. Ska vi se. 81, så 239 dividerar med 81, så får vi 2. Där har vi 2. Det högsta vi kan använda är 2, men när vi har basen 3 så har vi 0, 1 och 2. Så det går. Så har vi 81, 239 där. 81 multiplicerar med 2, så 162. Så det är med 39 där. 162. Jag gör det så att visa. 81 multiplicerar med 2. 162. Så 2, 39. Så det rör med 162. 77. Så vi fick 77 där. 7 och sen 7. Ja. Vad är närmast? Det här är 27. Så om ni kan inte se där så 77 dividerat med 27. Så får vi också 2. Så har vi 2 där. Så har vi 27, 54 där. Det här är 27, du multiplicerar med 2 är 54. Så har vi 3, 23. 9, det är 2 som är närmast. 18 där. 5. Och det har vi 1. Så har vi 3. Sen har vi 2. Därför det är 2 kvar där. Så har vi 2, 2, 2, 1, 2, 3. Det sista. Vi ska gå igenom samma tal. Jag kan, kanske kan ha blå då. 239. 10 där. Varför använder jag siffra? De vill inte att vi ska använda siffra. Och sen vi har 2. Så ska vi titta på miniräknare. Clear vi där. Så har vi. Vi börjar med 2 upphöjt till 5 därför att det är upphöjt till 4 där som ni ser här. 32, det går. 2 upphöjt till 6. Det går också. 2 upphöjt till 7. Det går också. 2 upphöjt till 8. Nej, det går inte mer. Så det är 7 som vi har. 2 upphöjt till 7 som vi ska ha. Så har vi 2 upphöjt till 7. 2 upphöjt till 6. 2 upphöjt till 5. 2 upphöjt till 4. 2 upphöjt till 3. Oj. 2 upphöjt till 3. Ja. 2 upphöjt till 2. Oj, oj, oj. Hoppas att det räcker. Adaramed. 2 upphöjt till 1. Adaramed. 2 upphöjt till 0. Jag hoppas att ni ser det. Det är lite konstigt bara. Okej. Här har vi 128. Så 239. Dividerat med 128, 2 upphöjt till 7 är 128, så har vi 1. Så skriver vi 1 där. Så 239, så trehärar med 128. Den här är 128, så har vi 1 där, 1, 1, 111. Så 2 upphöjt till 6 är 64. Så om vi har gånger 2, det kan vi inte ha. Vi kan bara använda 0 och 1, så vi kan inte använda 2. Så om ni har mer än dubbelt så mycket sådär, så det måste vara någonting är fel här någonstans. Så har vi 64. Så 111. Så drar här med 64. Så har vi 47. 47. Här är det 32, så det är 1 också. 32 där. Här är 5, 15. Där är 8. Nej,
här är 16. Det går inte med 15, så har vi 0 där. Sen är det 8, 1. Minus 8 där. Så har vi 7. 4. 1 där. Så har vi 4 där. Så har vi 3. 2. 1 igen. Minus 2. Så har vi 1 där. Så har vi 1 där. Hoppas att ni ser allt som jag har skrivit här. Där ser ni. Men 1. Så om jag tar plockar allting. 1. 0. 1. 2. Så är det bara. Jag hoppas att ni har lärt lite i alla fall. Inte mycket kanske. Det är tråkigt att lyssna på genomgångarna. Särskilt så här långa. Mina genomgångar är korta, men den här gången är väldigt långa, därför att ja, det här är bara tillfälle att ni kommer att lära den här olika baser. Och det kommer lite senare i livet, men just nu det är bara här tillfället. 1b, och så kanske i matte 3 sen kommer ni gå tillbaka i den här olika baser då. Och matte 4, om ni kommer att läsa det. Ja. Lycka till! Jag ska gå igenom alla, eller jag ska ge lösningsförslag till alla uppgifterna. Och hoppas att ni kommer att lära er mer där också. Ha det gott!